Hej allihopa, välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Och i dagens video så ska jag visa er ett nytt recept på slime. Och den här gången utan klister. Man brukar ju använda sig av klister när man gör egen slime, men idag så har vi istället för klister den här peel-off ansiktsmasken. Jag ska visa er alldeles strax, men förutom det så behöver ni ett par gummihandskar, sax, någonting att blanda i, och sen har jag även rakskum, linsvätska, kontaktlinsvätska, baking soda, alltså bikarbonat, och röd karamellfärg. Så jag börjar med att öppna den här ansiktsmasken, och så här ser den ut i konsistensen. Och anledningen till att vi har den här istället, det är ju för att det är en sån här peel-off mask som liksom stelnar och sen kan man dra av den. Så den har ju liksom sätt och vis samma egenskaper som klister, men vi vill ha någonting som är lite mer hudvänligt eftersom man vill leka med slime med sina händer, och då kanske det inte är så bra att vara i mycket kontakt med lim hela tiden. Så vi börjar med att röra ihop det här, och som ni ser så stelnar det. Allt eftersom det kommer i kontakt med luften, antar jag. Sen så ska vi tillsätta lite av våran bikarbonat. Och sen så ska vi använda oss av den här rakkrämen. Den känner ni säkert igen, för den hade vi med i några videos förra veckan. Sen blandar vi. Och jag kan säga på en gång att den här slimen kommer inte att ha den här klassiska slime-konsistensen, utan den här kommer bli lite mer nästan som en typ modelllera. Bara så att ni vet vad ni har att vänta er, men ni kommer få se hur det blir. Sen så ska vi tillsätta lite av våran kontaktlinsvätska. Vi fortsätter och rör. Nu börjar det bli så här. Ser ni att det liksom har blivit typ som en boll? Det börjar verkligen stelna. Och då ska vi tillsätta lite röd karamellfärg, därför att jag vill att den här slimen ska bli rosa. Den doftar gott också av den här rakskummet som har körsbärsdoft. Och nu ska jag gegga ihop det här ordentligt, och då tar jag på mig de här skyddshandskarna därför att inte mina händer ska bli helt röda, för jag vill jobba in den här färgen ordentligt så att den blandas in och liksom fastnar i våran slime. Och som ni ser nu med konsistensen så är den nästan som ett tuggummi. Så här ser den ut. Nu har jag även tagit av mig mina handskar. Och jag kan se att det fastnar lite färg på mina händer, men inte så farligt. Så som ni ser här så är det bara att man kan dra ut den jättelångt, precis som ett tuggummi, fast den går inte av. Och sen så kan man kan göra vad man vill med den. Man kan snurra ihop den så här, knåda ihop den till en boll. Så det är alltså inte slime i slime-bemärkelsen, utan det är nästan som en, vad ska man säga, modelllera, fast den är ju mer liksom gummiaktig. Jag skulle nog mest beskriva den som tuggummi nästan. Fast äter absolut inte, det förstår ni. Så kolla, den kan bli jättelång, och ja, det är som en blandning mellan slime och modelllera. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker. Ni kanske har gjort någonting liknande. Eller så har ni kanske förslag på några fler recept på just slime. Tack så mycket för att ni kollade. Ge mig gärna en tummen upp och prenumerera även på vår kanal. Tack så mycket för den här gången, och vi ses nästa gång. Hej då!